Ja, du står vänd på mig korv eller? Ja. Det är ingen fara. Ska du ha en korv till? Ska jag öppna här? Du får en till då. Behöver inte vara så rädd. Här ska vi få. Men då får du flytta från vägen sen. Då far jag sen. Ja, ska du ha den här då? Vill du ha den? Vill du ha den? Ja, här. En god korv. Ja. Ja, god. Det är bra. Akta nu. Spring över vägen. Det kom bilar. Såja. Nu far vi. Aj då. Nu blir det ingen mer korv. Vilken